Det är söndag, det är 6 dagar ut från Tyngre Classic och 7 dagar ut från Nordiska Mästerskapen. Och nu drar vi igång. Nu drar vi igång den här lilla countdown för oss och för där ni får hänga med de här sista dagarna, de här sista förberedelserna. Så jag hoppas att ni tycker om det. Jag kan inte komma så pigg. En tidig söndag morgon. Men jobbet måste göras. Jobbet kommer alltid göras. Vi kommer att börja förmiddagen nu med att vi ska ta en formkoll på tjejerna här som ska köra Tyngre Classic. Det är två bikinitjejer som ska representera, eller egentligen tre bikinitjejer. Men den ena av dem coachas inte av mig eller Mohammed. Men hon tränar ju här, hon tillhör familjen så att det är klart hon ska köra för Iron League också. Och hon är duktig, Sofia heter hon. Så det är Madeleine och det är Emma som tävlar för oss i bikini. Madeleine, långa, Emma, korta. Och de ser bra ut. Emma är en sjuk jäkla beast med sin ämnesomsättning. Den är bananas. Och Madeleine har fått kämpa lite mer. Hon kom in väldigt sent. Senare än vad jag i vanliga fall brukar gilla att göra med en atlet. Men ja, ibland får man offra sig och jag sa till henne att det skulle bli tufft så att hon vet. Och hon är faktiskt den första atleten som jag och Omega jobbar riktigt tätt tillsammans med. Som ska tävla. Vi har många andra som är under off-season som vi jobbar tillsammans med. Och samarbetet har funkat väldigt bra. Liksom, man sköter hennes träning och kör henne stenhårt. Jag sköter hennes kost, hennes cardio. Behandlingar också. Vi har fått jobba väldigt mycket med det för att hon har fått träna så mycket så att vi måste återhämta henne också. Men slutsnackat. Nu går vi ut, kollar hur det ser ut. Och sen måste vi upp på trappan. Så, det var cardion klar. Dusch klar, det var skönt för man är typ helt dyngblöt. Och nu är det dags för frukost, det bästa på dagen. Bland det bästa i alla fall. Jag vill bara ge en liten snabb tips här. Det här är en del av min frukost som jag har haft med mig under hela dieten. Det här ändrar jag inte ens nu under peak week. Jag har med mig det även under uppkarvningen och på själva tävlingsdagen. Och det är inget mindre än inte lovely greens, but great grapefruit. En halv grapefruit. Galet bra om ni inte liksom har det inne i er kostplan. Testa lägga in det. Det är jättebra för insulinbalans, lever, njurar, ämnesomsättning. Det är en riktigt bra frukt. Det lärde jag mig från min tid när jag jobbade med Evan Centofani. Och det har hängt med mig sedan dess. Och jag måste säga liksom att det känns bra. Det har jag också året runt. På off-season kanske jag kan slarva lite, men mest bara för att jag är lat. Men jag försöker alltid ha liksom en halv till en hel grapefrukt om dagen. Starkt rekommenderas. Och förutom den där grapefrukten så har vi otroligt goda äggvitor. 10 äggvitor. Som vi ska salta ordentligt. Och så ska vi ha lite lovely greens, spenat och lite annat grönt. Och fan, dags att äta. Vad klarar vi över? Ser jättebra ut. Så nu är det som lite behandling. Sara kommit hela vägen från, inte riktigt Halmstad. Vad heter det? Oskarström. Jag måste säga, liksom, när man är inne i branschen och man är terapeut själv. Så blir man verkligen yrkesskadad och man inser hur dåliga alla andra är. Och det är därför jag säger liksom egentligen bara 2 terapeuter, 3 kanske. Som jag har jobbat med, som jag tycker faktiskt är bra. Den ena av dem är Sara. Den andra är Joakim i Norge. Och den tredje är faktiskt en kille till från Halmstad. Från den tiden jag jobbade på Villaholm på Take Care. Man är faktiskt rätt duktig med. Men annars så... sen, jag har inte varit hos alla. Jag är så död av mig inte nu. Det finns säkert några andra som är duktiga också. Men summa kardemumma som regel så tycker jag att kvaliteten är rätt lågt. Alltså.
från att jag är van att jobba med att leda, jag vet vad de har för besvär och jag vet vad de behöver för hjälp. Så nu ska det bli lite behandling, eller hur? Mm. Och vi ska jobba med lite allround. Det är bara 6 dagar kvar till tävling, så hon får inte gå helt bananas på mig. Och jag tror inte hon behöver göra det heller, för att jag är fan öm som fan överallt. Så lite behandling, vi kan filma lite sådär, vi får speeda upp det. Hur lång tid ska vi behandla det? Okay. Det ses sådär en timme ungefär, lite mer en timme och kvart kanske. Hur mycket du pallar, ja, som regel, alltså det som är det bästa med Sara liksom, hon vill behandla länge och det är oftast jag som säger nej, nu räcker det. Liksom, så att, fan du verkligen gillar ditt jobb. Ja, det är det. Ah, fan, nu kör vi igång. Klar och
det bästa med de här behandlingarna är ju att det känns jäkligt bra efteråt. Samtidigt som det känns som att en tåg har kört över mig. Men det är jävla grymt att Sara. Hon, precis, hon körde tillbaka nu på en gång till Halmstad, så hon kom bara hit för behandlingen. Jag hörde av mig till henne för några dagar sedan liksom, från vad hon gjorde på söndag. Hon sa att hon hade planer och så frågade hon mig hur jag mådde och sa fan, jag har lite besvär och lite ont. Och så sa men inga problem, vi bara kör igång tidigt och fan, hon är en jävla stjärna. Och förutom hon är en jävla duktig bra terapeut, så är hon en riktigt bra talang inom body fitness. Jag har legat inne med hennes off-season bilder för att det här ska ni få se live när det väl blir klart. Hon är grym, så håll ögonen öppna. Nu är det dags att äta lite och så är det dags för träning. Jajamän.
Blev som ni kunde se supersättande hela tiden av rygg och bröst fram och tillbaka plus lite så här holds och squeeze och posering och sånt där. Så det är ju definitivt annorlunda jämfört med vad jag i vanliga fall kör. Ja, vad jag alltid har kört. Jag brukar köra panga på hela vägen fram mot scenen mer eller mindre. Så definitivt annorlunda. Men jag tror definitivt att det kommer att ge en bättre förbättrad look än vad jag haft innan. Eller som vi kunde se på SM liksom. Fast nu ska det bli förhoppningsvis ett snäpp bättre än på SM. Så ja. Nu står jag här på allas vår favorit, trappan, 25 minuter på trappan, sista trappan efter träningen är det nu, så det känns som en stor milstolpe, så nu kör jag, så jag har inte så bra kondis så jag kan snacka i kameran samtidigt som jag står i trappan, så nu kör jag igång, så hörs vi efteråt. Där var cardion klar. När ni kör cardio och ni kör trappan, glöm inte att städa efter det. Don't be an asshole. Städa ditt svett. Helt seriöst. För fan. Och inte bara här på St. Aaron, utan på vilket annat gym du tränar på. Det är bara ren gymetikett liksom. Så det var det. Nu är det dags för lite havregryn, lite fisk, lite grönt. Och det är söndag idag så att vi stänger lite tidigare här på St. Aaron. Så då ska jag bara hem. Korrigera avsnittet och så ska det bli fint. Vi har grabbarna här som backar upp för mig i repan medan jag står och kör cardio. Där är du nöjd med dagens pass? Ja, jag är nöjd. Jag gjorde bra ifrån sig. Ja, så jag var typ halvdöende. Precis. Ja. Och humöret var också lite så där. Han började, du var på väg att snacka om pannkakor eller något sånt där. Jag bara sa, tyst, jag vill inte prata. Jag vill inte prata om mat. Ja, fy fan. Mange, allt bra med här. Gött. Gött. Så, nu är fan stänger jag. Jag ska faktiskt dra en formkoll på Emma också, för hon var inte här i morse. Och sen kan jag gå in och äta lite havregryn. Happy days. Och där är dagen. Mer eller mindre slut. Sista promenaden, sista stegen från parkeringen in till huset. Jag hoppas ni gillar dagens avsnitt. Det händer inte allt för jäkla mycket nu alltså. I och för sig det är ju söndag idag, så det är alltid liksom rätt lugnt på St. Aaron. Imorgon är det måndag och som regel så händer det rätt mycket på måndagar. Atlet updates och hela gänget på plats och allt sånt där. Men energin är vad den är. 6 dagar ut. Jag försöker ha ett leende så mycket jag kan. Förutom idag när jag fick ett utbrott på Mohammed. Fan man, förlåt. Men han drog igång liksom och skulle snacka om pannkakor och sånt där. Och jag bara klarade inte av det. Då sa jag bara liksom, jag vill inte prata om mat. Jag vill bara få jobbet gjort nu. Så nu kör vi. Jag kan vara en riktig, riktig otrevlig diva ibland. Alltså fan. Och det är alltid de som står närmast som tar mest tryck. Det är klart. Men jag tror det kommer bli värt det om 6 dagar. Och därför jag alltid säger liksom att eventuella pokaler som kan komma och vinna, de är inte mina, utan det är teamets. Det är laginsatsen, det är familjens, det är St. Aaron's. Lämna gärna en kommentar om det är något speciellt ni vill se. Någonting som jag liksom inte tänker på. Som sagt, mitt liv går verkligen ut just nu på att köra cardio, träna, dieta, sova, and that's it. Jobba däremellan också. Men annars så lämna en kommentar så kan jag försöka liksom få in det på videon liksom, eller om man ska ha någon liten frågestund, eller vi hittar på något, för vi har 6 dagar framför oss, 7 egentligen. Det jag räknar med att vi släpper ett avsnitt varje dag. Så ni kan hänga med på de här sista dagarna
av satsningen och dieten 2018. Så tills imorgon, ta hand om er, jobba på, sikta högt mot dina mål, så ses vi.